Shalom shalom بيتسوي إخبار أملاخ كم يتصنعكم Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. لو مدمنا زماعة تزغون نهي وتكان مسحونا سيم حزنا لكم مسينا لنا. Och idag har vi kommit med det levande ordet för er denna dagen. لومي إن كافولوك أن كاب كونتاتنا نلعلي نحنا نلوت ويدما كرم كونتاتنا نحنا نلوت دبلي. Och dagens ord det är förändra dig innan dina omständigheter. بزوح جيزي لوتينا أنا حسب كلنا كاب جيجا سفرعنا نجمر. Många gånger när vi tänker förändring, vi startar från fel startpunkt. That's why كاب جيجا سفراس لنجمرو تلوت دبل حساب كي تلوتنا ننوح جيزي خمسة لنا ينغيد. Och eftersom vi startar den här förändras från fel startpunkt så sker det att vi inte förändras på en lång stund. قال سرحهم مسكيرو دلوت ومسلو. Vissa tror när de har bytt jobb de förändras. سرح كان نسخان حدا يقوكا. Du och ditt arbete är inte samma person. سلازي سرح كايدا زلو بر نسخايكم كان تلو مدلخ. Det är ditt arbete som förändras, det är inte du som förändras. قال عدس لدغيرو دلوت يمسلو. Vissa tror när de har bytt land att de förändras. أنت عدي هذا تغير دلخ أمر نسخايكم كان تغير دلخ. Det är landet du byter men det är inte dig du förändrar. سلازي تخكلين يا لوتي كونتاتنا بمغيار دمز لوتي كونن. Den riktiga förändring kommer inte av att våra omständigheter förändras. تخكلين حقين لوتي نحنا التحساسبانا بمغيار دمز لوتي. Så den riktiga förändringen kommer när vi förändrar i vårt inre, våra tankar. سلازي مصحف قدس سلالوت أخزارو كله سلالتحساسبانا يدسار. Det är därför Guds ord när den pratar om förändring, den pratar om våra tankars förändring. رومي معرف 10 تغلطة. I Romarbrevet kapitel 12, vers 2. اتسناين بهزبل الملو فقد أملاخ انتاي مخانو ما انت كتمرمروس بمهداس حسابكم تلوت انبرنزا على مزياء ايتم سنوا. Det står, och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelse av ert sinne, så att ni kan prova vad som är Guds vilja. ريخم سب بمهداس حسابو كساب زي تلوت كلوت ايكالني. Om en person inte förvandlas genom förnyelse av deras sinne så kan den inte förändras. سلازي اتزعبي نايلوت سفرا ابغزا رأسنا اوشتنا ابو امرنا ابسب اننا يدلو. Så den riktiga förvandlingen finns inom oss, i våra tankar, i våra känslor, i vårt inre. كساب كندي ننغرات زلنا الرأيا تمالك اب نريئلو زنبرنا الرأيا لوم زلنا الرأيا تغيرت. Så till vilken nivå har det förändrats? Vår syn vi har till saker vi såg igår och hur vi ser det idag. التحساسبانا تغيرت. Har våra tankesätt förändrats? أبزي زلوا نحن حساب كندين الوط علنا ملكي. Det är här vi kan testa oss till vilken nivå vi förvandlas. سلازي دو حدو سباتيوم أبجزء الأصول بتخكل إنفست الجبر. Det är inte många, det är få personer som investerar inom sig för att förvandlas och gå framåt. الدبازو حسابات أبجزء الأصول إنفست مقبار قديفهم أكونتاتهم ترحمتهم. Det finns många personer istället för att investera inom sig, de fokuserar på deras omständigheter. ده حرا كونتاتهم دا تغير زخيزو اللي مسلم أب حدا بوتا مسبوط صحوجن نسوم كم دي تغيروا فلتو. Och sen när de tror att saker och ting håller på att förvandlas, när de investerar i sina omständigheter, tiden går och sen en tidpunkt inser de att de inte har förändrats inom sig. سلازي إخبار أملاخ قالوا هيبونا. Det är därför Gud har gett oss sitt ord. مخنياتو أب منفسنا أب نفسنا أب أكلنا أب كل انتنا ملولو تخنسلنا زغلنا إخبار قالي. Och det är för att det är Guds ord som kan ge oss en stor förändring, fullkomlig förändring i vår själ, kropp och ande. سلازي بقالو جيرنا أب أمرنا نسرح. Så genom hans ord, låt oss investera i våra tankar. التحساسبانا الرأيانا نغيره. Låt oss förvandlas i våra tankar och i vår syn. انت دا صبق التحساسبان لنا صبق النبابراو كلنا. För om vi har bra tankesätt så har vi också en bra levnadsstil. سلازي إت أبيو تدليو زلهم لوتي كابهم روحوا أيقونا لنا. Så det förvandling ni vill ha i era liv, det är inte långt ifrån er. أب إيدكم ما وشتكم يزلوا. Det är era händer, det är inom er. أي تروحوا. Gör inte så att det känns långt bort från er. أبهم هلاوت لوت فلوتو. Var medvetna att det är förändringar inom er. ناي متشرش حقوس زلوا كنتاتنا أم خيار تكونس نحن أم خيار يدلوا. Den fullkomliga kärleken är inte utifrån i vår omständigheter när vi förändras, den är inom oss. كدنو أخ جمهوريكم بقال أملاخ أبجزاء رؤوسكم أبد تحساسبهم كسرحن حرج يميركم أتدمت لوتي كحكسكم. Ni kommer bli väldigt förundrade när ni börjar investera inom er med Guds ord, och det är glädje som kommer komma i resultat av det. سلازي دقاونا برانا نايتا أوشتنا زلو أتحساسبها وتسيد سلازونا كاب دقينا للعلي نتمنشي أتحساسبانا مغياري غنم. Så eftersom vår yttre liv är
av de inre tankar vi har om oss. Så låt oss börja investera i vårt inre så kommer ni få se det bästa resultat. ሰብ ከም ትብል ቡድሓስ በኾም En människa är så som han tänker om sig i sitt hjärta. ስለዚህ ከመይ ክትኮኑ ኢኹም ድውሰን ከመይ ትሓስቡ እዩ ድውስኑ Så hur ni kommer vara, det är resultatet av hur ni tänker inom er. ሎሚ ኣተሓሳስባኹም ኣረኣየኹም ቀይሮ Så förändra er tankar och er syn idag. ብዙሕ ክቡር ነገር ክትርኢ ኢኹም Och då kommer ni få se väldigt värdefulla saker. Guds frid.